Hittills har vi pratat om fula nybyggen i Göteborg, varför det blir så fult, eller tråkigt åtminstone. Vi har pratat om ungdomars bostadssituation. Vi kommer att prata om miljonprogrammet som måste renoveras närmaste åren. Och det kommer att kosta en hel del, inte minst för allmännyttan som är de som förvaltar de flesta sådana fastigheter. Vi ska tala om hur det är med skyskrapor i stan, om det är en bra idé. Planerna på att bygga ett sådant hus. Idag däremot kommer det handla om segregationen och om förorter som ingen verkar bry sig om. Och frågan för dagen är alltså, vem brinner för förorterna? Göteborg bygger ju sin nya älvstad i de flesta områden med ledig mark runt älven på både den här sidan och på Hisingssidan. Det är Lindholmen, Frihamnen, Ringön, Gullbergsvass, Centralenområdet, ja ni vet allt det här va. Med mottot, citat, älvstaden ska vara öppen för världen, inkluderande, grön och dynamisk, etc. etc. Slut citat. Vi investerar miljarder i city, men ingen verkar bry sig om Angered, Bergsjön, Biskopsgården, Gårdsten och andra ytterområden. Segregationen ökar. Utanförskap, arbetslöshet. Ökade inkomstklyftor. En hel del våldsbrottslighet. I förorten dominerar hyresrätten som bostadsform. I mer välbärgade områden och framförallt centralt finns det övervägande bostadsrätter och villor för de bemedlade. Så vilket ansvar har stan och vad gör bostadsbolagen och vad kan andra aktörer göra för att hela Göteborg ska utvecklas? På scen idag finns från mitt, vad blir det, vänster här, Sasha Pardon. Från ett företag som heter Boklok. Det är någon sorts IKEA-variant av bostadsbyggande med äganderätt. Vi bygger billigare och har planer på och dessutom en hel del praktik på hur man gör detta. Och vi vill bygga i Göteborg också. Sen har vi Per-Henrik Hartman som står för allmännyttan. VD i familjebostäder i Göteborg. Med stort bestånd i nordost, bland annat ungefär 5000 hyreslägenheter i Bergsjön och med citat uppdrag att utveckla Göteborg som det står på er hemsida. Christer Andersson från Bergsjöns vårdcentral som inte bara driver en privat vårdcentral som har gått väldigt bra, ni ska bygga ut också och du är väldigt engagerad i utvecklingen av Bergsjön i synnerhet och kanske ytterstadsområden i allmänhet. Och sen har vi stans företrädare som heter Lena Lundblad, planeringschef på fastighetskontoret. Med ansvar för bland annat markanvisning, det vill säga var nya bostäder kan byggas och hur de ska byggas. Citat, uppgiften att skapa förutsättningar för goda bostäder och ett bra boende i stan. Välkomna hit! Och tack. Första frågan till er alla blir, brinner du för förorterna i Göteborg? Vi börjar med Lena, för du är kvinna. Ja, det är väldigt, väldigt viktigt med hela staden. Att hela staden ska få leva och utvecklas. Så vi har stort fokus på den frågan också, även om man inte kan tro det. Mm. Även om man inte kan tro det? När man pratar om det du läser upp kring älvstaden och det som sker i den utvecklingen. Mm. Men vi jobbar med väldigt, väldigt mycket annat också. Christer, läkare. Ja. Vårdcentralen i Bergsjön, brinner du för förorten? Absolut, det är därför jag finns där och etablerat en vårdcentral där. Spännande område att arbeta i som läkare, viktigt, stora behov. Det fanns ingen vårdcentral när vi startade 2009. 17 000 invånare knappt i Bergsjöns stadsdel. Och vi har fått så många listade patienter att vi inte får plats. Och nu ska vi bygga ett nytt hus på Rymdtorget då, ritat av Gert Wingård. Mm. Ovanpå ett befintligt parkeringshus som jag fattat är rätt. Ja, projektet är, alltså det finns ingen mark så vi har fått köpa luft av Göteborgs stad och göra tredimensionell fastighetsbildning. Mm. Vi bygger på pelare där på däcket. Vi ska återkomma till det. Per-Henrik Hartman, familjebostäders vd. Brinner du för förorterna? Absolut, jag tycker det är oerhört stimulerande att jobba i ytterområdena. Och vi har ett gäng också familjebostäder med oerhört engagerade medarbetare som varje dag gör skillnad, vill jag påstå. Varje dag gör ni skillnad, jag ska återkomma till det. Sasha Pardon, Boklok, brinner du för förorterna? Absolut, utan tvivel. Det behövs ju byggas väldigt mycket i Sverige och
Det flyttar in ungefär 200 personer i Göteborg varje vecka, så att, och alla kan inte bo och vill inte bo längs med avenyn, så att det behövs fler bostäder, och om vi ska kunna bygga mer så behöver vi förtäta och bygga ut i ytterområdena, och där kan förorterna vara en del av det. Ni som lyssnar och går förbi här just nu, det är alltså bostadsbolagen i Göteborg som ordnar små debatter om boende och byggande i stan den här veckan. Och vill ni känna att ni behöver säga någonting eller styra upp debatten, så finns det en mikrofon här som ni kan flagga upp, och så får ni låna den och uttrycka en åsikt eller en fråga. Så ska vi se om panelen eller någon annan kan svara. Lena Lundblad från Fastighetskontoret, jag vill återvända till dig. Vilket ansvar har ni och vilket ansvar tar ni i dessa tider när allt verkar handla om Älvsdalen för att utveckla förorterna? Vi jobbar på brett över hela staden. Det pågår stor planering i bland annat i Bergsjön med, tillsammans med många privata intressenter och allmännyttan. Vi jobbar i Angered, sker också väldigt mycket. Så att det är stort fokus utifrån de politiska intentionerna om att vi måste jobba i hela staden, och det gör vi. Tittar vi på vad vi håller på med. Så kan du ge ett exempel på ett projekt då som ni jobbar med och som, förmodar jag, syftar också till att bryta segregationen? Ja, det som sker i Bergsjön och som Per Henrik kan prata mer om är jätteviktigt. Där vi jobbar på olika sätt och där fastighetsägarna lägger ner mycket kraft och resurser att försöka hitta vad är det för lägenheter som kan efterfrågas. Vad är det för vad vi ska försöka bygga för i de delarna till exempel. Och där satsas det också, och det är väldigt viktigt att det också sker andra saker samtidigt. Och där pågår nu då också planering för ett nytt kulturhus i Bergsjön, vilket är jätteviktigt. Vi har vårdcentralen som också finns där. Men kulturhus och vårdcentral låter jättebra, men det bryter ju inte den segregation och det ensidiga boende bostadsupplåtandet som hittills präglar förorterna i Göteborg. Hur gör ni för att blanda upp hyresbeståndet med ägda bostäder? Ger ni förtur till sådana som vill bygga billigt och enkelt för folk som tjänar som vi andra gör, vanliga folk? Vi har en policy som vi jobbar efter, och där vi hela tiden försöker hitta att, för det finns en tanke i att blandar vi upplåtelseformer, blandar vi olika bostadsstorlekar, blandar vi boende för olika grupper, så får man också en blandad hushållssammansättning. Och det gör ju att i områden som till exempel i Bergsjön, där det finns mycket hyresrätter, där försöker vi aktivt få in hyresrätter. Vi försöker aktivt, men du har inte exempel på att ni kommer att lyckas och blanda upp det alltså i närtid? Ja, vi för diskussioner bland annat med Boklok just i Bergsjön idag. Då kan vi höra med Boklok här. Först måste du beskriva, vad är det som gör ert typ av byggande så klokt? Ni är alltså ett samarbete mellan IKEA och Skanska. Just kort, precis. Vad är grejen? Grejen är snabbhet, och då handlar det om rätt hastighet, rätt snabbhet. Att få till snabba planprocesser så att man kan sätta spaden i marken så snabbt som möjligt, och att vi bygger våra bostäder i fabrik, vilket gör att vi kan sänka kostnaderna då. Så den kombinationen av snabbhet i produktion och i processen tillsammans med kommuner och andra aktörer är det som gör att man kan pressa priserna. Ni vill bygga nytt i Hammarkullen, flerfamiljshus i 2-4 våningars höjd och med ett bostadsrätt. Det handlar fortfarande om att äga sitt boende, även om det kostar mindre. Ja, men vi har ju sett det att just i ytterområdena och i förorterna och miljonprogrammen så finns det väldigt mycket hyresrätter, och då finns det en önskan om att blanda upp upplåtelseformen med ägda bostäder, bostadsrätter till exempel då, och att det kan skapa flyttkedjor också så att hyresrätterna frigörs så att andra kan flytta dit. Så det ger ju synergier på det effektet. Lena från Fastighetskontoret, får de bygga i Hammarkullen? Jag hoppas att det kommer fram till. Det är du som bestämmer. Det är politiken bestämmer. Men ja, och i ordförande byggnadsnämnden har jag sett han för det här. Han tycker det är en jättebra idé. Vad säger du? Jag tror inte att det är speciellt svårt att få igenom det. Så att, det tror vi på. Okej. Per Henrik Hartman, Familjebostäder. Vilket ansvar tar du och ditt bolag för att bryta segregationen och visa kärlek även till ytterområdena där ni når 5 000 lägenheter bara i Bergsjön?
Ja, vi har nästan 3000 just i Bergsjön, men 5000 totalt. Och 5000 på hemsidan, ja, kan jag läsa det. Är, det kanske ska bli 5000. Vi vill ju också givetvis bygga nya hyresrätter, även om inte det i första hand är det viktiga. Så tror jag att vi jobbar ju med utvecklingen av områden och försöker ha människorna som bor där som utgångspunkt. För jag tror ändå att det är där vi måste börja. Och det gör vi till exempel att vi har gått runt från lägenhetsdörr till dörr och knackat på. Vi pratar med alla våra hyresgäster. Jag försöker höja volymen här samtidigt. Så det gör de också. Ni är välkomna närmare om ni har svårt att höra eftersom vi har konkurrens ifrån andra här. Ja, och när vi pratar om att bryta segregationen så handlar det ju mycket om det att vi kan konstatera när vi pratar med våra hyresgäster att man till väldigt stora delar är väldigt nöjd med och trivs och bor till exempel i Bergsjön. Men de stora bekymren det är att man känner sig utanför arbete, man är oro för sina barns framtid, skola och så vidare. Vad kan ni göra åt den saken? Ni är en rätt stor och viktig aktör ändå. Ja, och då vill ju vi ta ett större samhällsansvar än bara vara fastighetsförvaltare och jobba med i ett antal olika projekt utifrån att hjälpa människor i arbete. Att skapa meningsfull sysselsättning. Så ni skapar jobb ute i Bergsjön för något? Vi skapar jobb i Bergsjön. Vi jobbar med att försöka coacha barnen i skolan. Christer, du som driver vårdcentral, privat ska vi säga, privat vårdcentral i Bergsjön. Tycker du som ser familjebostäder på nära håll där ute att de jobbar rätt? Ledande fråga, men du får gärna svara mig. Det jag ser av familjebostäder är klart positivt faktiskt. Jag kan inte svara nej på den frågan tyvärr. Ja, det är det korta svaret. Ja, och det lite längre svaret, vad saknar du? Alltså det jag saknar, det är Vintergatan-projektet, att det konkretiseras och blir verklighet. Det här, ja, du får du förklara. Ja, det är projektet som egentligen du kanske kan berätta mer om, men det är ju att bygga en ny stadsgata från Rymdtorget till Komettorget med minst 1000 nya lägenheter, gärna fler. Och göra det med nya bostäder, gärna blandform, bostadsrätter och allt möjligt, så att det kan bli ett attraktivt en punkt som folk vill åka till helt enkelt. En attraktiv stadsgata i det här funktionsseparerade området som är ganska misslyckat i övrigt, som vi har på något sätt övergivit det sättet att bygga, tror jag. Finns det förutsättningar, Lena, att bygga det som då är ledstjärnan för Älvstaden, den här levande blandstaden och affärer, bostäder, kontor integrerat i en levande tätstadsmiljö? Finns det förutsättningar att göra det tricket i ytterområdena? Svårigheten är större kan man säga i alla fall, och där gäller det att tänka klokt, att hitta rätt nivå på det. För klart, vi kan inte skapa innerstad i Bergsjön, det kan vi inte göra, men vi kan skapa bättre förutsättningar för service. Och väldigt mycket av det vi bygger idag, där vi jobbar vi mycket med att försöka kraftsamla, att förtäta, att bygga mycket på samma ställe, just för att skapa förutsättningar för bättre service, med att där finns fler, att det finns mer människor i rörelse. Man ökar tryggheten, man ökar rörelserna och därmed också förutsättningar för att kunna trygghet och ökar rörelse. Vad handlar det om? Är det att skapa tvärförbindelse mellan olika bostadsområden? Nej, eller jag menar i kvarteret. I kvarteret, att ja. Människor rör sig mer i närmiljön. Miljonprogrammets planering, det som vi nu står med då, det befintliga, det har ju skapat, tycker många, isolerade områden långt ifrån stadskärnorna, där man lite grann blir dumpad som boende. Det finns dålig närservice och kommunikationerna kan vara rätt glesa. Finns det anledning att se över det för Göteborgs ytterområden? Vi jobbar, om frågan går till mig, så kan jag svara det, att en del i den strategin för hur staden ska byggas ut framöver, hur vi vill att staden ska växa, och det är lite grann inifrån och ut, men det handlar väldigt, väldigt mycket om att bygga ihop i stråk mellan olika punkter, att olika torg, skapa förutsättningar för våra lokala torg i högre utsträckning att kunna bygga, att bygga där och sen knyta ihop i stråk då. Så det finns en strategi för det som vi försöker hålla i. Det finns en strategi, säger du. Samtidigt så har jag tagit del av en undersökning fastighetsägarna har gjort, GFR, jag vet inte om ni ingår där, familjebostäder. Nej, det gör ni inte. Nej, gör ni inte, men privata då uppenbarligen. De har frågat 11 av sina medlemmar i Göteborg om klimatet för fastighetsbranschen här, och kommunen säger man då har en krånglig hantering,
en oöverskådlig planprocess och en marktilldelning som hämmar nybyggnation, tycker fastighetsägarna. Kommentar? Ja, jag kan ju svara på det som berör oss är ju det här med marktilldelningen då. Där för vi en stor diskussion med fastighetsägarna. Vi jobbar mycket med att det ska bli, vi lyssnar på vad de säger och förstår att de tycker att det kan finnas anledning att utveckla det. Och vi, nu i juni här så tog fastighetsnämnden då som bestämmer om marktilldelningar beslut om en ny markanvisningspolicy som förhoppningsvis ska vara tydligare och mer transparent för de som vill vara med och bygga här. För det vill vi ju. Vi vill ju att man ska tycka att det är bra och positivt att samarbeta med oss och vilja vara med och bygga i stan. Följdfråga till dig då. Blir det fler subventionerade villatomter i lågstatusområden om ni får bestämma? Det alltså blir enklare för vanlig folk också att köpa en tomt och bygga sitt hus. Har råd att bygga ett hus så att ni släpper till tomterna billigare. Göteborg äger ju den halva byggnadsbara marken. Alltså stan äger så mycket i Göteborg så ni har ju stort inflytande över vad som får byggas. Vi har jättestort inflytande där naturligtvis. Subventionerade tomter. Däremot är det så att kommunallagen bland annat ställer till problem. Vi kan inte subventionera tomter utan vi ska sälja till marknadspris. Det vill säga det som tomten är värd. Men klart att det, värdena ser väldigt olika ut i olika delar av staden. Och det är klart, det beaktar vi naturligtvis väldigt mycket. Ni har ja och nej-skyltar framför er. Ta varsin och svara kort och enkelt på frågan. Om 10 år, hur är det attraktivt att bo i Göteborgs nordöstra stadsdelar? Ja eller nej? Ja, okej. Okay. Christer? Ja, det är väl en förhoppning mer än kanske... Jo, det är kanske svårt att svara nej på den frågan, eller? Ja. Samtidigt är den utveckling vi har haft här under, vadå, 30-40 år? Alltså jag hoppas så väldigt mycket på det här när jag fick höra talas om det här Vintergatan-projektet som var en liten del uppenbarligen. Men jag tror det... Det jag är rädd för är att man tittar på det och överbetonar svårigheterna och så jag tänker man inte tillräckligt stort och så blir det inte någonting av det. Gör man en halvmesyr, då lika bara låta bli, tycker jag. Det är bättre att satsa stort, bjuda in privata investerare så att det liksom öppnar upp. För det är inte meningen att Göteborgs stad ska stå för hela kalaset, det är, utan andra. Ja, men är det tydligen inte så många privata investerare som har skålat det ljus som du har sett då? Nej, alltså det är klart att vi bygger en ny fastighet. Samma dag den är färdig så får vi skriva ner värdet med 15% eller så. Men man måste tänka långsiktigt. Vi har ett minst ett 25-årsperspektiv på det vi gör. Okej. Det är alltså bostadsbolagens debatter om bostäder och byggande i Göteborg som pågår just nu. Och ni som lyssnar är välkomna att ställa en fråga eller kommentera det vi pratar om. Det finns en trådlös mikrofon som ni får greppa om ni har lust. Här har vi en ung man som genast har chansen. Varsågod. Hej. Jag har en fråga till dig. Du pratar om marktilldelning och sådana saker. Varför kan man inte göra marktilldelningen preventivt så att det finns en marknad med lediga tomter som är till exempel gjorda för här ska det bli ett bostadsrätter som folk kan bara köpa och bygga? Ja, det låter som Lena ska svara. Det låter som en fråga för mig, ja. Visst skulle vi kunna göra det. Vi har ju mycket mark som sagt var, men det är klart det som en förutsättning för att kunna bygga på marken det är ju att det finns en detaljplan där som ger förutsättningar för den byggnationen. Så att det är ju det som behöver gå hand i hand så att säga, att vi måste få fram en detaljplan och därefter, eller i samband med det, så tilldelar vi marken då. Så det är ingen mening att dela ut mark om man ändå inte kan bygga på det så att säga då. Men det är ju det som har varit lite grann ett dilemma för staden, eller problem, det är att vi har inte riktigt klarat av att möta den efterfrågan på byggbar mark som har varit. Men det jobbar vi på och vi får upp den takten nu framöver här. Men det är fortfarande så att vi har oftast en aktör med oss när vi gör detaljplanen. Känner du dig eller ni är på fastighetskontoret bundna för mycket regelverk och för mycket rigid lagstiftning och långa planprocesser? Häromdagen var Fredrik Reinfeldt i stan och han kallade de styrande i Göteborg för en stoppkloss när det gäller bostadsbyggandet. Du behöver inte kommentera det om du inte vill, men det ligger någonstans där så kanske det handlar en poäng.
det som jag som påverkar naturligtvis det är att vi har plan- och bygglagen som är en ganska krånglig lagstiftning och att den är krånglig. Det är mycket som har påverkat den nu och man försöker underlätta väldigt mycket. Men en del i det är den demokratiska processen som finns. Som ju faktiskt är ganska viktig. Att det ska gå lite långsamt för att alla ska hinna känna efter att det är rätt. Och så. Det kan vara bra att det får ta lite tid. Det vi skulle ju ha är ju egentligen att vi skulle ha fler planer igång. Så att vi ändå får ut fler bostäder och möjligheter att bygga. Men just varje process kan kanske få ta en viss tid. Herr Henrik, familjebostäders vd, känner du av trögheten i systemet och är det bra eller dåligt? Alltså jag skulle vilja hänga på den frågan också som Christer var inne på, det här med att visionera lite grann. Jag kan ju känna att vi är väldigt låsta av en väldigt massa saker och regelverk och hur vi har gjort. Vi har jobbat riktigt duktigt i många, många år och vi har skapat utveckling. Men vi kan ju också konstatera att det räcker inte. Vi behöver göra saker på ett annat sätt. Och vi har ju också tagit initiativ från familjebostäder att ha en dialog i stan här med alla aktörer nu. För att vi måste ju på något tillsammans då hitta nya sätt. Det låter jättebra allt det du säger. Alla ska jobba ihop och sådär. Men ge ett konkret exempel på hur ni kan gå före där. Familjebostäder. Ja, men ett konkret, du pratade tidigare om att skapa arbete till exempel, där vi har utnyttjat då en så kallad social hänsyn i våra upphandlingar, där vi använder tjänster som vi måste utföra i området att skapa arbete för människor som bor där. När märker vi skillnad? När märker vi att det inte finns en så negativ bild av de förorter som ni är inblandade i administrationerna? Det tar ju givetvis tid att förändra en bild. Det var rätt lustigt för jag läste om Haga på någon liten artikel här för det kanske är 100 år sedan, men det var ju en stadsdel som man verkligen inte vågade sätta sina fötter i, och idag är det en av de mest attraktiva delarna. Jag är övertygad om att vi kommer att vara där i Bergsjön och andra ytterområden. Men det behöver gå 40 år till då? Vi är ju lite snabbare. Allting går ju snabbare nu för tiden, så att de här 40 åren kanske räcker med 18. Mm. Sasha Pardoni från Boklok, IKEA-byggarna höll jag på att säga. Det blir lätt så när man ska förkorta det hela. Vad säger du? Ja, nej men alltså, visst det finns planprocessen och så här kan ju alltid förbättras och utvecklas och byggregler och så vidare. Men vi brukar ändå försöka ha den inställningen att vi gillar läget och ser utifrån de förutsättningar som finns. Men två saker som man skulle kunna göra är ju till exempel att man lägger in klausuler där man trycker på byggarna att man faktiskt måste omsätta marken i konkreta bostäder så att man inte ligger och bygger upp landbanker, så att man trycker på där från kanske kommunens sida till exempel att man måste bygga inom si och så lång tid. Tidsbegränsade markanvisningar, är det du talar om? Ja, till exempel. Vad säger du om det, Lena? De är tidsbegränsade redan idag som det, det ser ut. Kortare tid. Ja. Men jag ska säga att vi har nästan inte en enda detaljplan som finns med byggklar mark som inte är i planering eller byggs. Så att vi har inte riktigt det problemet i Göteborg i alla fall att inte det byggs på de planerna som tas fram. Vad betyder de regeländringar som regeringen ändå har genomfört? Man har förenklat plan- och bygglagen och man har gjort en hel del andra saker för att det ska bli snabbare att komma till skott och bygga. Vad betyder det för er som är inblandade i processen? Ni får svara var och en om ni vill. Börja med Sasha. Ja, alltså riktigt alla de har ju inte omsatts i praktiken än, men det man kan säga det är väl att förhoppningsvis så kommer det göra att vi kommer kunna sätta spaden i marken snabbare helt enkelt. Det kommer bli mindre krångligare och det är ju så att tid är pengar och kan vi då snabbare komma till skott helt enkelt så kan vi ju skapa bostäder för de många. Vi har väl för familjebostäder inte heller sett något resultat av det än, men jag kan ju tro att vi ser ju problemen idag när vi förtätar i olika områden och det blir förhoppningsvis bättre imorgon. Christer, går det snabbare att bygga på det där P-huset än i vårdcentrum? Nej, det var redan detaljplanerat så att ja. Annars hoppas jag givetvis att det påverkar Vintergatan-projektet och återigen jag tjatar om detta, men det är det mest konkreta vi har och konkreta saker, att det blir något, det är det viktiga tycker jag. Ja. Lena, du ser det från andra sidan här, planprocessen förkortas och förenklas.
vi håller ju på att titta på det just nu och vad de här, ändringarna innebär då, men naturligtvis hoppas jag att det innebär kortare processer. Vi har en här i publiken som gärna vill säga någonting. Varsågod. Hej, jag heter André och är en gammal målare här i stan. Nu hör jag ju då att man ska bygga ihop staden, den här ön med staden. Du talar om Hisingen. Hisingen. Ja. Ja, en gammal göteborgare då från Örgryte säger alltid Hisingen då, som är en ö. Men att man har byggt då Bergsjön, Kortedala och alla andra Frölunda, man bygger inte ihop staden med ytterområdena, men med Hisingen, då det byggs med väldigt flotta, fina lägenheter, då ska man bygga ihop staden. För då är det fint. Då kan man dra in de rika människor. Mm. Du talar om Kvillebäcken som ett nytt flott område. Exakt. Ja, vem känner sig manad att svara? Kanske jag som ska svara. Jag tänker vi bygger ihop staden på många olika sätt. Just nu är det mycket prat om ny Hisingsbro och överbyggnaden över älven. Men vi bygger också ihop nu stan med gamla, i gamla stan sker ju väldigt mycket nu. Kviberg har ju byggts enormt stadsdel och framöver. Så det, så är det. Sen är det dyrt med nyproduktionen. Så är det då. Det är våran politik att ta initiativ till för att försöka möjliggöra för fler människor att bo i det som byggs nytt. Det är ju dels en markanvisningstävling som vi hade i Högsbo, Guldmyntsgatan, där hyresnivån sattes till 1400 kronor per kvadrat. Och även nu när det gäller det som kommer byggas upp på Frihamnen finns ju också stora ambitioner då om att försöka jobba med att se om vi kan få och skapa förutsättningar för fler hushåll med olika inkomster att kunna efterfråga bostad där genom att prata om vilka hyresnivåer vi vill se där då. Viljan finns uppenbarligen. Vi får se hur det går i praktiken. Där är vi inte riktigt där nu. Du viftade på. Ja, jag ville bara hoppa på det där apropå att det är dyrt att bygga nytt. Jag kom precis från Kortedala, pratade med några av våra hyresgäster som har bott där 60 år tillbaka. Och, det kostade 189 kronor i månaden när det var nytt i Kortedala. De tyckte det var jättedyrt. Det är alltid dyrt att bygga nytt, så jag tror vi ska inte fastna för mycket i det, utan det är viktigt att bygga helt enkelt. Boklok. Ja, men alltså det här att det är dyrt att bygga nytt, det är det ju absolut. Och där är det väl så att man får vara lite självkritisk från byggbranschen också och inse att man är lite konservativ och att man gärna gör saker som man alltid har gjort. Och att vi behöver lära oss mer om hur man kanske i andra industrier, bilindustrin till exempel, hur kan man prefabricera. Det är ju det som är vårt sätt att få ner priserna, att vi bygger i fabrik, och genom att bygga i fabrik kan man ju ha större kontroll också på materialanvändning, och det är bättre för miljön och det är bättre för de som bygger, det är bättre för bostäderna i sig och för de som flyttar in också, att inte bostäderna påverkas av väder och vind till exempel. Så att man måste hela tiden fortsätta utveckla byggteknologin helt enkelt. Ja. När du talar om det här bygga i fabrik, och det låter lite stereotyp, man får en känsla av att det är ett lite miljonprogramsaktigt sådär, att det blir väldigt inte så anpassat till vare sig omgivning eller till de som ska bo där. Det är ju alltid så att vi anpassar våra områden och kvarter efter där de ska byggas, så det är ju liksom inget prefabricerat i den bemärkelsen att man tar hela området och bara ställer på en plats utan att se till den platsens behov och förutsättningar. Men det handlar ju på något sätt om att göra det vi redan gör idag, det vill säga bygga bostäder. Det är fyra väggar och tak, att man kan göra det på ett mer effektivt sätt och därmed förnera priserna helt enkelt. Ja, okej. Som sagt var, det är bostadsbolagens debatter om boende och byggande, och vi har talat om segregation idag, om förorter. Är det någon som känner att vi har missat en poäng så vi styr upp det hela, så finns det en trådlös mikrofon här. Och i väntan på att ni släpar er fram till den eller tvärtom, så tänker jag ställa en lite avrundande fråga till er alla där ni får använda era ja- och nej-skyltar. Kan Göteborg bygga bort segregationen överhuvudtaget? Är det där svaret ligger? Ja eller nej? Okej. Okay. Vad var det där nu då? Ja eller nej? Det är jag. Det är jag, ja. Okej. Okay. Ja. De andra tycker att det inte är där det ligger. Vad tror du?
Alltså nämligen att bygga bort segregationen, det handlar ju just om det som vi har varit inne på, att man ska blanda upp områdena så att man får olika typer av upplåtelseformer. Och det märker vi ju när vi har byggt i olika delar i Sverige, till exempel i Hammarkullen där vi tittar, och i Biskopsgården här i Göteborg och även i Botkyrka i Stockholm, att det går att bygga i förorterna och i de traditionella miljonprogrammen, och att det finns ju en väldigt stereotyp bild av miljonprogrammen, att det finns inte förutsättningar och människor har inte råd att komma vidare kanske i sin bostadsresa. Men det vi sålde slut i Biskopsgården på en månad ungefär, 50 lägenheter, så att det visar ju visst att det finns förutsättningar och bryta de trender som vi kanske har sett hittills. Blir ni övertygade av argumenten? Ja. Ja, var det så enkelt? Nej, men jag håller med att det finns absolut att byggnation och stadsbyggnad är en oerhört viktig faktor. Vad jag svarade nej var mer att enbart det tror jag inte hjälper. Vi måste göra andra saker också, men det måste till. Okej. Med det så stänger vi debattlådan för idag. Vi är tillbaka imorgon igen här från bostadsbolagen med en ny fråga på agendan. Vi tackar för att ni har stannat och lyssnat och deltagit och engagerat er. Här på kortväggen så finns det en tavla med olika punkter där ni kan hjälpa bostadsbolagen som står och undrar lite grann. Vad tycker du är vår viktigaste uppgift? Efter den här debatten är ni välkomna upp på scenen och använda klisterlappar och tycka till om vad som är det viktigaste för bostadsbolagen i Göteborg att jobba med. Då så. Tack så mycket Staffan. Tack så mycket panelen. Det är alltså de allmännyttiga bostadsbolagen i Göteborg som arrangerar de här samtalen om byggande och boende i Göteborg. Och som ett litet tecken på vår uppskattning så får ni här både ljudmusik och energi. Tack så mycket. Tack, tack. Ingen permanent lösning. Jag vill poängtera att det här är verkligen bara en komplettering och det handlar inte om någon lösning. Utan finns det inte risk när man följer, som ni då pekar på, ett sånt här, kan vi kalla det lågpris och lite enklare alternativ, att det är det ni förknippas med och att ni kan tänka er att bo på ett annat sätt och i förlängningen tälta i en park? Ja, jag menar att när ni själva pekar ut en väldigt enkel typ av bostad då, att det finns en risk att det, så att säga, ni får som ni vill i lite för hög utsträckning, att det blir för enkel standard, snudd på slum för unga människor. Nej, för vi sätter alltid stopp innan det skulle bli så. Och våra bostäder i Huddinge som var de billigaste bostäder som producerades i Storstockholm, där är det ingen som tycker att det är en dålig standard, där bor folk idag och trivs. Rickard, du viftade. Var det något särskilt? Jag viftade just för att jag tänker att volymelement eller moduler behöver inte vara likhetstecken med att det är lägre standard. Även Gullmilsgatan har vi ritat som ett volymelementprojekt som produceras i volymer som staplas på varandra. Men era hus byggs i trä, de här som Rudolf inte tror jag. Ja, ritats i trä. Ritats på trä? Nej, men de som vi har ritat husen, de ska byggas i trä. Ja, men det är ju dyrt material. Jag åker till Brägården och det kostar rätt mycket att köpa en planka. Jag tror att pratar du med någon som gillar trä så kommer de räkna hem det i trä. Pratar du med någon som gillar stål så kommer de tycka att stålfrist är det billigaste. Så att jag tror att man bygger inte trähus för att det ska vara billigt, men man bygger trähus också för att det är också en klimataspekt redan, givetvis. Och många vill bo i trähus. Det väger mindre. Behöver inte grundlägga precis lika dyrt och så vidare och så vidare. Sen vill jag bara kommentera dig, Rudolf. Det är ju härligt, alla gamla stadsdelar och sånt där som man uppskattar. Där har vi det som alltid är i den typen av stadsdelar som man uppskattar, så är det småskalighet i fastighetsindelningen. Och det är ju ingenting som du brukar uppskatta med tanke på hur man vill producera idag. Storskaligt, likartat, man ser på bostadsproduktionen har varit de senaste 20 åren, 40 åren. Likartade stora bostäder med samma lägenhetsstorlek. Ja, det var inte han tror jag som ville säga någonting, men det blev så ändå. Vi har en herre med mikrofon där borta. Varsågod, välkommen. Hej, jag heter André och jag undrar om 30 år i framtiden, eller om 40 år, ser staden ut då? Vilka är som bor i staden och innerstaden då, speciellt då? Om du får en förort där förorten är speciell då, där fattiga människor är och innerstad är för bara rika människor. Och hur kommer du ordna det här med moduler? Jag ser att det är massvis med moduler mot förskolan idag. Så
som står uppe i 10 år, 15 år. Hur länge kommer de modulerna? De säger, när jag jobbade i förskolan sa de, den här modulen kommer stå ett år och sen kommer de att bygga bort det här. Det var två frågor igen det där. Den första frågan om jag förstod det rätt, det var vem kommer att bo i Göteborgs centrala delar om 30-40 år? Jag har svar på gång här. Lena får börja från idag. Första frågan var om 30-40 år, hur Göteborg kommer att liksom upplevas skillnad mot nu. En jättestor förändring som jag tror kommer ske, det är att det som vi nu tycker är Hisingen som är andra sidan, det kommer inte vara, utan Hisingen, alltså mitt i staden, den kommer ligga i älven. Så det kommer vara lika, stadskänslan kommer vara lika mycket på andra sidan. Du menar att Älvsdalenbygget motverkar den segregation som jag tror du tänker på, att Göteborg är en del av staden? Ja, och i och med att det är så många, alltså det är en sån unik möjlighet för Göteborg som har såna stora markområden så centralt. Och när vi nu vet vad segregation ställer till och vad man inte ska göra, så har vi en unik chans också att se till så den delen utav staden blir ett vardagsrum för alla.